Vid den här tiden på året, mitten på april, så börjar många boka in sina privatlektioner. Det kan vara både paket och det kan vara enskilda lektioner. Det har vi tagit upp i tidigare filmer, så där kan du titta lite närmare på om du vill veta mer om vilka typer av lektioner vi har. I den här filmen så tänkte jag belysa och titta lite gärna på hur går en privatlektion till? Vad är det man gör för någonting? För jag märker att det finns väldigt många förutfattade meningar kring privatlektioner. Nummer ett kan man säga är ju en intervjufas där jag tillsammans med min elev sätter oss ner, gärna här inne i studion med en kopp kaffe, 5, 10, kanske ibland 15 minuter och diskuterar allt från spelarens bakgrund, hur länge har de spelat, vilken handikapp och framförallt vad vill de med sin golf? För att jag som tränare ska få veta vad har jag att jobba med och vad har jag att förhålla mig till? Ingångsvärdena skulle kunna vara att jag vill spela bättre imorgon på torsdagsgolfen. Bollen skruvar för mycket till höger. Snälla, lös problemet. Då gäller det att fixa det här ganska snabbt. Men det kan ju också vara att man säger, jag har inte spelat golf nu på 4-5 år, jag har hållit upp. Nu vill jag göra en lite mer så här, tydlig satsning på att få stabilitet och utveckling i mitt spel. Ja, då kanske det krävs fler lektioner. Därefter går man in i något som man kallar för analysfas. Då kommer kan man säga golfklubban och bollen in i bilden. Jag brukar göra så att jag låter mina spelare slå ungefär 10 stycken kortare järn, exempelvis järn 8, järn 9. Jag brukar logga alla dem på Trackman. Trackman är en bollflyktsmonitor och det är egentligen enda syftet med det att jag ska få lite data på vad bollen och klubban gör. Inte nödvändigtvis att jag behöver visa det för eleven. Därefter exempelvis en hybrid, ett längre järn kanske och sen lika många drivar. Så någonstans 25-30 bollar vill jag ha i den här analysfasen för att se lite grann vad händer med bollen med de olika klubborna. Då kan det ju vara så att det visar sig att driven är den klubba som vi verkligen behöver prioritera medan de korta hjärnen flyger rakt. Då behöver vi inte jobba med de korta hjärnen. När spelarna har gjort det går man in i något som man kallar för orsak- och verkanfas. Då gäller det att välja ut vad i tekniken eller i totalprestationen är det som gör att inte bollen flyger som den borde göra. Det kan exempelvis vara ett öppet blad, för lite fart, ett svingspår, en infallsvinkel som är felaktig. Och då gäller det att ta en sak i taget. Jag brukar förklara för eleven, bollen flyger till höger. Det beror på att ditt klubblad är öppet i träffen. Jag tycker vi ska jobba med vänster handledsposition. Exempelvis, det skulle kunna vara orsakverkan. Jag låter eleven testa, gärna i låg fart. Jag försöker alltid börja utan boll så eleven får känna rörelsen, vad är det vi ska göra för något. Och därefter kanske testa några bollar med en kort klubba. Sista delen, dokumentation, har vi videofilmat så skickar jag det via, oftast via AirDrop nu med att alla har iPhone, de flesta i alla fall. Eller direkt via mail om man har en Android eller en annan plattform. Så får man lektionen inspelad med en sammanfattning och ljud och bild från oss tränare. Så kan man säga enkelt går en privat lektion till. Jag jobbar med 25 och 50 minuter. Nya elever kör vi alltid 50 minuter för att få tid till den här delen. Sen kan man köra 50 minuter som uppföljning, eller 25 minuter som uppföljning. Så hjärtligt välkommen till oss på A6 Golfcenter och boka din privat lektion.